Björn, ge en liten analys nu, är du snäll. Lennart Pullen Augustsson och Monica. Vi har varit på en fantastisk finalkväll på Redensberg. Det började med att vad var det att säga nu? Det är ju väldigt mycket det här. Men det började med att Monica, kan du fylla i, Monica? Det är du som gör analyser. Det är jag som är analysen. Det började med bröderna Pettersson. Ja, just det. Det började med bröderna Pettersson. Och då var det då Hasse på trummor. Ja. Det är inte bara det att Hasse Pettersson är en radio kille som alla känner igen i Småland. Han är helt otrolig på trummor. Och sen efter det så kom då familjen Glans. Jag vill påstå så här att det här är helt unikt. Där är då Gittan Glans och Andreas Glans med sin dotter och son. Och jag kan tänka mig själv. Jag har tre barn. Men ingen är överhuvudtaget intresserad av vad pappa håller på med. Men det var två barn till Gittan och Andreas Glans. Helt otroliga vill jag påstå. De har absolut framtiden för sig. Och ja, där tyckte jag ju då att det här var ju finalen. Men det var det inte. Då kom familjen Möller med då Stefan och broder och fru och barn, och jag vet inte om det var barnbarn, men det var en väldig massa personer, och alla var musikaliska och de sjöng och de levde upp. Och ja, alltså, jag kan bara säga så här uppriktigt ärligt: finalen på Redensberg 2013, det var otroligt. Ja, det var mycket mer än otroligt. Det var en kanonkväll. Vi tackar dig, Sven, Marita och Hjalmar. Vi ser fram emot 2014. Här är Monica och här är Pullen. Tack så hemskt mycket, Sven!